Hej, vad roligt att du är här. Och det är jättespännande att prata om AI. Och jag vill börja med en liten nya sak som vi har utvecklat här på LTU. En prototyp av en AGI. Nu undrar du, vad är AGI? Jag tror att vi pratar om AI. Så AGI menar artificiell generell intelligens. Så det är en intelligens som kan göra saker bättre än människor, snabbare än människor och kanske vara nästan helt perfekt. Och jag har den med mig här. Jag visar det nu. Vi kallar den kalkylator. Oj! Men känner du igen det? Det är inte nytt. Nej. Ja, det är inte nytt. Kalkylator finns redan flera år sedan. Men den uppfyller den krav av en AGI kanske. Ha? Så alla frågor som vi ställer svarar det perfekt. Snabbare än människor och även bättre. Ja, vad är AGI? Vad är AI? Hur kan vi prata om någonting som vi kan inte verkligen definieras? Om vi provar att definiera AGI, artificiell generell intelligens, kan vi säga att det måste vara en intelligens som har några färdigheter som människor och gör den bättre än människor. Men vad är det några färdigheter som vi ska göra bättre? Är det bara att räkna? Sen är den kalkylator redan en AGI. Och vissa forskare inom AI tror, ja, AGI finns redan. Men om vi säger en AGI måste vara bättre än allt vad människor kan göra, sen är vi jättelångt bort. Och även om det nu finns ChatGPT och andra språkmodeller när vi tänker, de funkar nästan så bra som människor eller även bättre inom några uppgifter. Det funkar inte alls i alla uppgifter. Så kanske ni har redan testat AGI, ChatGPT och andra saker. Nej, det är verkligen långt bort från som vi som människor kan göra. Men om vi tänker en steg vidare, AGI, artificiell generell intelligens. Vad menar det nu? Generell, så det menar det måste finnas en generell intelligens. Varför tror vi människor vi är den referens för en generell intelligens? Vi är jättelångt bort från generell intelligens själv. En generell intelligens ska veta allt som händer just nu i universum och det är inte människor. Och det är alltså inte den AI som vi skapar. Så vi ser det är jättesvårt att se vad är AI, vad är AGI. Och jag vill inte exakt definiera den begrepp, men jag vill ge en idé hur vi kan prata om AI. Vi tänker om AI som en agent, lika vi som människor. Och den agent interagerar med världen. Och den världen kan vara den verkliga värld, eller det kan vara en virtuell värld på webben eller en simulering. Och den agent observerar världen och ser, nu ser jag vad som händer. Sen är det några intelligenta processer i den agenten. Och den säger AI, nu vill jag göra någonting så det inte agerar med världen. Och den interaktion kan vara som en robot som kanske köra i världen eller hantera några grejer. Men det kan också vara att prata, att texta någonting eller visa upp ett bild. Och det är den idé av en AI-agent. Och den agent kan vara smarta i olika sätt. Det kan vara ganska enkelt som den kalkylator som jag visade redan. Kan vara lite komplicerat som en kalkylator som kan göra lite mer grejer, lika den här. Men
det finns några processer i den. Och alla denna kalkylator, den har, vi kallar den resonemangprocesser inne. Så in English reasoning, de försöker att svara med hjälp av ett program. Men det finns också agenter som lär sig några saker nästan själv. Vi kallar dem maskininlärning. Och sen finns också den agenter som jobbar eller arbetar i verkligen område, och det är den vår robotik som vi sen pratar om. Och det är den 3 stora områden inom AI. Resonemang, maskininlärning och robotik.